Och nyttja tillbehör i form av olika grönsaker, gärna med olika konsistens och färg, ger en härlig måltidstallrik. Det är kul när det finns nya saker att upptäcka, både för ögat och gommen. Att driva blomkålen och koka den i några minuter ger tillbehör som ser ut som ris och kan vara ett utmärkt alternativ, särskilt om man vill undvika mycket kolhydrater. Och så går det ju så fort. Man kan äta det precis som ris, till rätter med goda såser. Man kan också piffa upp den med lite hackade grönsaker och örter. Eller bara äta med en klick smör. Jättegott. Till det här behöver vi ett blomkålshuvud och lite smör. Och lite salt. Riv blomkålen grovt på ett rivjärn eller kör den lite stötvis i en matberedare till små gryn. Häll ner den rivna blomkålen i kokande saltat vatten och låt koka i cirka 2 minuter. Häll av i ett durkslag och servera.